Dags för Norrlands derby, Håsam. Har du bra minnen av möten med Sundsvall? Faktiskt. Jag brukar oftast göra mål eller assist på de matcherna, så jag har en bra poäng skörd mot dem. Då utgår vi från att det blir så den här gången också. Då. Jajamensan. Är det något speciellt att möta Sundsvall? Det är klart. Det är ett derby. Vi försöker ju vinna varje match, men den här matchen är extra nyttig, tror jag, för både självförtroendet och för våra supportrar. Mm. Vad tror du att det blir för match då? Oh. De är ju bra. Jag såg matchen igår mot Malmö och i vissa stunder så såg man deras kvaliteter. De försöker rulla boll som oss. Om man säger så där, så försöker de kopiera oss och försöka vara så som vi egentligen är. Så vi vet hur de ska spela och det är bara att gå ut och göra jobbet. Mm, och försöka stoppa dem. Exakt. Hur du, de där minnena, hur många mål har du gjort på Sundsvall? Några stycken? Tre, tror jag. Ja. Tre mål och tre eller två assist på några matcher. Så det var bra med poäng mot dem. Mm. Se till att göra ett den här gången också. Jajamensan. Lycka till. Tack.